Ödåkra har tappat sin skyttekung Edvard Plönning som vann skytteligan med 19 gjorda mål i fjol och har lämnat ett enormt hål att fylla efter sig. Om inte Mattias Lindström beslutar sig för att göra en comeback så tror vi att Ödåkra kommer få slita för att hålla sig kvar i division 4. Och oddset vi erbjuder är 2,50 på att hålla sig kvar, inklusive kvalet.